4, 3, 2, 1, kör! Höger 4, öppna över krön till vänster 4, minus 100. Höger 6, 30. Höger 4, halvlång över 2, krön 30. Höger 4, halvlång över 2, krön till vänster 4, plus över krön, nyckel 2, plus till höger 2, plus i vänster 3, plus halvlång. Nyckel 2, plus 30. Höger 3, minus 100. Vänster 4 minus lång 40. Höger 5 minus över krön 50. Höger 5 minus 40. Krön i höger 2 i vägskäl sten in 30. Krön 30, höger 2 30. Vänster 2 minus 40. Vänster 6 i höger 4 minus över krön 50. Höger 2 plus över litet krön 40. Vänster 2 minus öppna halvlång till krön i höger 560. Krön i höger 560. Höger 5 minus 100. Varning höger 3 minus dike ytter 60. Vänster 4 i höger 4 plus 30. Höger 3 plus 30. Vänster 5 minus över litet krön till höger 4 plus över sprätt 30. Vänster 4 över litet krön 30. Höger 2 fan, vänster 2 plus över 300. Där var någon fight där. 100 var här. Vänster 2 till höger 3 minus nyper 2. Nyper 2, 60. Vänster 4 60, vänster 2 plus 80. Höger 5 plus till vänster 5 minus 40. Osynlig höger 3 minus sten in och 40. Vänster 4 minus halvlång 100. Höger 4 minus 60. Höger 2 minus 40. Höger 3 minus över krön 40. Krön till vänster 3 lång sten in och ny på något 60. Krön till vänster 3 lång sten in och höger 3 minus 50. Vänster 3 minus 60. Vänster 1 vägskäl 30. Vänster 1 vägskäl till höger 4 plus 60. Höger 5 minus över krön i vänster 5, 30. Höger 4 minus 80. Vänster 4, 30. Vänster 3 minus halvlång över krön nyper 2 plus. 2 plus 40. Höger 4 minus halvlång över krön 250. Krön till vänster 3 minus 60. Höger 4 halvlång över krön. Öppna 30. Vänster 5 minus. Vänster 5 minus. Till höger 5 minus 40. Vänster 5 minus över krön 20. Höger 2 30. Vänster 4 30. Höger 4 plus 30. Krön till vänster 2 30. Vänster 4 minus 30. Höger 3 minus. Till vänster 3 minus halvlång 60. Vänster 3 minus öppnar över litet krön. Till höger 2 plus halvlång mot 30. Höger 3 30. Hörde du inte den? Inte? Nej. Höger 2 plus.